En stor kram, vad sa du till Johan Olsson? Nej, jag sa grattis. Han gör det jävligt bra. Jag är verkligen imponerad att han lyckas hålla ihop det här. Jag tycker att han gör ett grymt bra lopp. Han är min räddning idag. Att han åker bra, det känns riktigt dåligt själv, så det är kul att få glädjas åt de andra lite. Ja, det här var ju den distansen du har sett fram emot under VM. Och du får berätta om starten först, inledningen. Jag vet inte vad jag ska säga. Det var väl ett hyfsat lopp i början, men jag orkar inte genomföra det. Det är tyvärr bara, liksom, man är inte starkare så här idag. Det har väl varit så här känslan ganska länge, att man inte riktigt har kommit i form liksom, och har inte riktigt det här riktiga trycket som behövs. Så jag känner liksom när jag vill köra på så det svarar liksom inte. Det är bara att konstatera att man inte är bättre än så här idag. Liksom. Man blir bara sugen och knyta näven och se till att träna hårdare nästa år liksom, och göra det bättre. Johan sa att det var riktigt tungt där ute. Hur fungerar dina skidor och gridet? Nej, jag tror vi har lyckats bra. Alltså, jag kan absolut inte skylla på skidorna idag, det tycker jag inte. Utan de gör det de ska. Liksom. Det är mer kroppen, och jag känner ju tekniken och allt sånt där. Jag får inte till det, liksom. Jag orkar inte. Hur kan du se framåt nu mot en stafett om 2 dagar? Ja, vi har ju ett starkt gäng. Jag har bara hört att de andra 2 också åkt bra. Så att jag tror det har varit ett bra lag. Sen vilken sträcka jag ska åka, det får vi se då. Jag hoppas att det känns bättre än vad det är idag, för att man vill ju vara med och kunna bidra med någonting i stafetten. Liksom.